Jag har bågen. Snyggt. En pil. Behöver bara en sten eller något sånt att sätta på spetsen. Käre värld! Det här ser ut som en extremt värdefull pilspets från den sena Pleistocene-epoken. Den är säkert värd många miljoner. Men det är en pilspets som jag behöver. Hej, jag sa, jag går och hämtar en ny stege. Du väntar här. Men nu är jag också fast här uppe. Var det så viktigt, Onion, att du hörde vad jag sa för något? Försöker du lägga det här på mig? Vet du vad jag tänker göra med dig? Nej. Kalla dig en Uslius. Ja, det kommer göra mig ledsen. Och förresten, de 4 dagarna som du har försökt få ner oss har inte varit roliga en enda sekund. Nu är det min tur. Okej, men snälla, håll inte på i 4 dagar som jag gjorde. Det skulle vara helt outhärdligt. Tråkigt. Visste du att den pilspetsen var cirka 4500 år gammal och förmodligen värd flera miljoner? Det svider, Apple. Det svider rejält. Ja, oavsett det här kommer nog också svida, men vi kommer åtminstone komma ner ur trädet. Typiskt. Den här nya vindpusten som kommer nerifrån betyder i alla fall att fallet ner i trädet inte kommer att göra ont. Aj! Nu hoppar jag bara. Apple, nej! Åh, hej! Var kommer det här nya trädet ifrån? Vi klättrar ner bara innan vi förlorar chansen. Åh nej, termiterna. Jag är ledsen hörru, men lyssna. Aj, vi har i alla fall fortfarande tekoppen. Kom igen, ta klunk. Ja. 3 år senare. Kaka! Kaka! Senaste nytt. 2 vilda kråkpersoner har hittats upp i ett träd. Myndigheterna har räddat dem, men de har inga minnen från sina tidigare liv. Vad tycker du om min nya affisch? Det gör ont i ögat. Vad sägs som att vi låter affischen sitta uppe och så slänger vi bort våra ögon? Vad sägs som att bygga en skiljevägg? Bed and breakfast? Eländiga, usla varelser! Vadå, med häst och vagn? En vissla som inte funkar, en festlig tekopp och en enkelriktad stege! Tekoppen har inte gjort något fel än! En Uslius! Ja, det kommer göra med det. Visste du att den pilspetsen var? Nej, men nej! Titta, det var inte så tråkigt, eller hur? Kom igen, ta klok. Vad är det där för lukt? Ah, ni är tillbaka. Nu kan jag äntligen gå. Här är era pengar och det här är för de extra 3 åren. Det var mycket pengar. Tackar, Bri. Jag heter inte Bri. Jag heter Cambosola nu. Hur länge tror du att hon har väntat på att säga det? Det var ju bra ju. Det stinker. Så, nu köper vi den allra bästa skiljeväggen man kan få för pengar.